Och vi kommer att köra 2 till 3 minuters break emellan oss. Kroatien, fan vad nice. Så att ni inte behöver stressa, även fast vi har en practice och grejer. Och jag glömde, ja, jag startade fits. Kul. Vilken bra start man har. Ja, jag blev sist första resan. Vad jävla dålig start jag hade sen då. Alla. Alla. Nej, inte nej, gul. Lander. Ah, fuskar. Glöm inte att grida, det är en tips. Ja, det är väldigt bra att göra det. Visst, Gusse leder alltså. Nej, Gusse leder inte. Dallander leder. Dallander leder. Nej, när de tar målflagget, den är uppdaterad ju. Den är ju... Han startade först då. Ja, han var först in i första kurvan också, kan jag säga. Nej. Skitbil. Vi ser om vi kan ta någon placering från 40 sekunder back eller vad det var. Ja, jag åker bara sladdar och det går inte så jävla bra kan jag säga. Jag tror jag måste dra åt en skruv på mitt wheelstand. De två är för bra där framme. Nej, Dallander är för bra. Sänkte alldeles för mycket. Ofta fick suspension damage. På 10%? Det är fan skill. Jag bara blinkade liksom. Oh! Alltså, det, krönet är jätteläskigt när man åker på 4:an över där. Vilket krön? Ja. Alltså, efter skarpa högern? Ja. Det är lilla vänstern över krönet, där under bron. Är det en bro? Nej, inte öre! Ja, det är en gång alltså, bro. Jävlar. Alltså, man ska inte ner i 2:an, alltså. Nej, skit. Det finns vissa som föredrar 2:an. Ja, det gör det. Jag undrar varför Gusse skrattar så gött där. Det är för att jag har fått höra att jag sa fel en gång för inte så länge sedan. Ja. Det kan ha varit jag som påpekade. Och här är ju någon. Ja. Är det någon som är typ eller? Nej, det var jag som var ute i gräset. För jag åkte och sladdade lite. Och jag höll på att köra åt helvete. Okej, nu ska jag fan vara seriös. Till man kommer i kamp nu. Dallander, vänta på mig då! Han får stopp and go. Oj, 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 oj. Det är lite sand här framme på vägen. Nej, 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 nej! Nej, men overkligt. Och jag väntar lite grann på er, boys. Gott, det behöver jag. Jag har inget grepp i däcken. Mitt höger fram har ju dött i tempse. Ja, mitt också. Men fan, det är Sorax. Han har fått upp farten. Oj. Åh, alltså. Det går inte att vara ute på kurven i första svängen.
Jag har inte hittat någon riktigt bra fart genom den där kurvan jag såg, Rax. Nej, inte jag heller. Och den där är jag livrädd för där har jag spunnit typ två gånger på practice. Du kör snabbare än mig där, kanske. Ja, men det är för att jag har kommit längre på rakan. Där svängde det. Här var det. Var det Kristoffer? Ja, det var jag som körde ut på gräset. Nej, men nej! Nu gör jag samma sak. Ja, men... är det du som kör den silvriga torska? Ja, det var jag som körde om det där. Grattis, Sodax. Okay. Fan också! Har man väl snurrat så kommer man ju fan tillbaka på banan igen. Oh, det är så är det säkert, Grotto. Det är fan jävligt försiktigt när det bara brända däck. Det är någonting som är löst, alltså. Jag måste kolla det innan, efter race. Rätt i 3 sekunder före. Nej! Åh! Åh, jag hade känning där på gusset. Var det du som var i kapp, din jäkel? Ja, jag var på väg nu. Då pushade lite för hårt. Ja, då måste jag ju pusha i kapp Sodax igen. Går defensivt. Nej. Ja, det där var mycket bättre. Trean var bättre där. Det är ju content stream. Varför man inte ska köpa en BMW X-Sack. Äntligen tog jag den där kurvan rätt. Vilket år är den här bilen ifrån? 90-någonting, va? 96, va? Nej, så jävla cool. Det där var inte så coolt dock. Fan, jag ger ju torska chans på chans på chans på chans. Han tar den inte riktigt, det tycker jag är bra. Det är ett varv till bara. Eller är det finish nu? Den blir jag varvad om någon. Nej, det är nog inte. Nej, det var jag som åkte om det. Jag låg efter dig. Ja, du låg efter. Kör i kapsalax, det blir svårt nu när jag har spunnit små gånger. Jag åkte och lekte lite för mycket i början. Jag tappade alltså 3 sekunder per varv på Wallander. Och han är snabb. Ja, men han är alien personifierad. Jag gör så gott jag kan, men jag snurrar hela tiden ändå. Ja, Sodax, det är dags för dig att snurra en gång. Jag har gått ner för trean efter jag bestämde mig för att inte snurra mer. Mm. Och sen otroligt försiktig på gasen. Ja. Va? Jag hämmar ganska mycket. Ja, treans växel definitivt i hårnålen. Ja, det var fan bäst. Och femman rakt igenom här. Han till och med deltan funkar för mig. Ja, har du skaffat en dash? Ja. Nu är leader on the final lap. Ja, vi är on final lap nu. Han gick i mål då. Ja. Okej. Okay. Och nu var det den här jävla kurvan igen då, ja. Trea första racet, det får man väl ändå vara nöjd med när man har spunnit. Jag går ut på gräset, sista kurvan. Ja, men inte tillräckligt mycket. Ah,
Kör igenom mig. Jag såg det inte. Nej, jag skojar. Oh, jävlar. Aj, aj, aj. Fan, jag höll inte i där. Aj. Oh. Jag skulle ju fixa. Jag måste kolla vad fan det är som är löst. Någonting som är lite löst. Torska kör sönder Gustavs fingrar. Ja, ah, då. Jaha, det är den här. Okej. Okay. Jag måste skruva lite grann, boys. Ja, gör det.